Terror Rickard. Men det är bara två snubbar. Det är bara två snubbar som springer. Nej, jag håller på med party just nu. Tyvärr. Mm-hmm. Brinner det till vänster? Pew, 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 pew. Och kör han? Han är utanför safe-zone, va? Ja. Kör rakt. Ja, det är asvårt att köra. Han är i bilen. Jag fick han. Jag träffade det. Jag fick han. Okej. Okay.